välkomna till Stavsnäs i Vinterhamn. Idag ska vi presentera lite nyheter på alpin och dyksport. Vi har till exempel från Maris XR-linjen deras nya till laminatdräkt med kevlarförstärkt. En vanlig torrdräkt med förstärkt kevlar. Bra fickor. Färdigt med bungee-cord. Så det är enkelt att sätta fast diverse attiraljer som spolie och annat. En mindre ficka för vinnerklarna. Det finns också en ficka på baksidan där man kan stoppa slates till exempel. Och det är enkelt att komma åt dem. Så den ska Thomas provdyka idag och så får vi se vad han tycker om den. Vi har även från XR-linjen deras nya lampa. Det är en kanisterlampa med Goodman-grepp och det är 3200 lumen och den är ställbar så man kan ställa ljusstyrkan och på lägsta styrkan så är det 320 lumen och då räcker batteriet i 27 timmar. Så det fungerar även som en backup-lampa då. Och den ska vi prova. Vi kommer även ha Dive Masters med och det är kurser, det är fullt ös. Det är OV-kurs och det är torrdiskurs. Här är ni! Ja. Hej, hej! Så att, det ser ut att bli en spännande dag. Häng med vet jag!